Hej, Jörg från UPI vid Karlstads universitet här. Det är så himla kul att se hur många delar med sig. Många tips och tricks vad man kan göra när man går över till distansundervisning. Och många universitet sammanställer länklista och andra goda erfarenheter eller möjligheter med distansundervisning. Vad många glömmer, eller kanske är inte medveten om, att man delar med sig på ett kanske sätt så att andra kan inte återanvända materialet. Och det är ju lite synd. Så med den här inlägg tänkte jag berätta lite om vad man kan tänka på så att andra kan återanvända materialet på ett smidigt och rättssäkert sätt. Det handlar om att när vi producerar material och lägger ut det, då är det skyddat av upphovsrättslagen. Och det går per automatik. Det räcker alltså inte om vi lägger upp någonting på nätet så att andra kan båda ta det. De måste fråga oss först. Så om du lägger ut någonting eller din institution lägger ut någonting och jag vill återanvända det, då måste jag fråga dig först om lov, helt enkelt. Och såklart är det bäst att ha det kanske skriftligt så att allt är på säkra sidan om det skulle bli någon tvist. Men för ofta, för de flesta är det kanske för krångligt att göra det. Så man låter bli helt enkelt. Och det är lite synd. Då skapar vi massa onödigt arbete för oss alla. Så vad skulle kunna vara lösningen då? Ja, det heter Creative Commons. Och många av er känner till det kanske. Creative Commons är ett ramverk som bygger på upphovsrätten och möjliggör att man på enkelt sätt kan berätta för alla andra i förväg vad de andra får göra med ens material. Utgångspunkten är alltså att jag vill dela med min material och jag vill att andra kan återanvända den och anpassa den och bygga vidare på den. Och Creative Commons licenserna tillhandahålls eller skapas från en non-for-profit organisation Creative Commons och finns mycket beskriven på nätet hur det går till och vad man kan göra. Helt enkelt finns det olika licenser man väljer ifrån när man lägger upp någonting på nätet, till exempel när man laddar upp en film på YouTube eller en bild på Flickr eller på sin egen hemsida, och man anger då alltså i förväg vad andra får göra och inte får göra med ens material. Man själv är fortfarande upphovsrättshavaren på sin material, men andra får i förväg tillåtelse. Och det är väldigt enkelt beskriven och väldigt enkelt gjort. Om man delar med sig av sådant material i en undervisningssammanhang, då pratar man också om öppna lärresurser, OER. Och om man lägger ut sådant material eller använder sig av sådant material i sin undervisning, då pratar man oftast om Open Educational Practices, OEPs. Och om man publicerar sin forskningsartikel med Creative Commons licens, då pratar man om Open Access publicering. Så det allt är utgångspunkten och ramverken som ligger bakom det är alltid Creative Commons-licenserna. Och jag tänkte visa nu en lite hands-on exempel varför det spelar roll och varför det är viktigt och hur det kan funka i praktiken. Mina kollegor vid VCU har skapat en mycket bra sidan här om Keep on Teaching som jag tyckte var väldigt bra översiktligt och med mycket bra information och helt enkelt en himla bra resurs som vi vid Karlstads universitet skulle gärna vilja återanvända. Tack och lov publicerade VCU den här resursen med en Creative Commons-licens som ni ser här. Det innebär alltså att vi kunde återanvända den sidan helt enkelt. Och det gjorde vi vid Karlstads universitet. Vi översatte den på svenska, anpassade den för våra förutsättningar och också då dela med vårt material här också med en Creative Commons-licens och berätta att den sidan är en adaptering eller en påbyggnad av VCU-sidan. Och det har sparat oss mycket tid. Det har gjort att vi kunde anpassa det materialet som redan fanns
Och ja, vi delar med oss såklart också, för vi tänker och är övertygade att det är sharing is caring och att det är essensen av undervisning att dela med sig av sin kunskap. Och om ni vill läsa lite mer om det, då kan ni också såklart kolla på min blogg. Där finns mycket information. Jag älskar att prata om Open Education, Creative Commons-licenserna. Hör gärna av er om ni vill bolla det. Annars finns det såklart massa information på nätet. Tack och ha det bra!